så nu ökar vi avståndet bara från singellinjen till singel. Dubbel till dubbel. Till att börja med, när de introducerade det, så var jag lite grann betänklig. Alltså, vad är det här för någonting? Alltså då. Men ju mer jag har sett dem på banan och hur ungarna börjar på kunna behandla den här, speciellt den vita bollen, så tycker jag att det här är en mycket, mycket fin början för de här yngre spelarna. Att kunna lära sig att rulla bollen så att de börjar i alla fall med rätt armrörelse. Och likaså fötterna, som de också blir tillsagda, hur de ska röra med fötterna, vilket avstånd de ska ha mellan fötterna när de, så att de kommer ner till bollen. Fast det är kort avstånd. Den första du hade var långt avstånd. Hur heter kort på halländska? Kort. Redan i den här åldersgruppen, jag tycker det är, jag är mer och mer imponerad av den här utlärningen av de här små. Småspelarna som sådant. De lär sig svinga och rulla bollen så att de här grunderna när de väl går på svårare boll och så vidare, så har de skaffat sig en fin, fin grund. Alltså då. Så jag har mycket, jag har helt fått en annan inställning än första dagen när jag såg de där tre bitarna på banan och där ska de rulla under. Men det här är faktiskt en fin, fin början för dem. Nu ska vi köra med röd boll. Där ser man ju att vilken träning de ger varandra. Jag är mycket, mycket imponerad.